Stevenson som också aspirerar på en plats centralt på mittfältet. Ja, i sina bästa stunder då har vi nog en av allsvenskans kanske bästa mittfältare, men det är ju en sån spelare som behöver självförtroende. Se vad Seho hittar på här, ska han avgöra matchen. Sundfors gör ju en klassräddning som går ut och täcker det friläget från Sayo Yagne, eller Seho. AIKs bästa chans i den andra halvleken. Där visar han prov på sin snabbhet före Väsby-spelaren. Han gör det bra hela vägen och tänker helt rätt. Får ner Sundfors, men han gör en klassräddning. Obolo, Mendes, Jagnes springer mellan backarna. Där brukar ju extra näring åt.